är Moderaternas nya talesperson för hälsofrågor. Yes. Gratulerar! Tack så mycket! Och tack så mycket för att du kom hit. Filippa, tack ska du ha. Nu ska vi byta ämne här i partiprogrammet. Vi ska ägna oss åt cannabis ett tag. Polisen uppger att användningen av marijuana och hash ökar kraftigt. Chefen för ungdomsnarkotikaroten i nordvästra Skåne säger att det går en liberaliseringsvåg över landet. Och i Danmark så driver nu Köpenhamns borgmästare på frågan om att börja sälja drogen lagligt. Är det helt enkelt dags för Sverige att släppa gräset fritt? Det ska vi debattera nu. Jag säger välkommen till KDU, Sara Skyttedal. Välkommen också Aron Flam, komiker. Jag börjar med dig, Aron. Du skrev nyligen en debattartikel att du tycker att den svenska narkotikapolitiken är ett hyckleri. Vad menar du med det? Vad jag menar är helt enkelt att vi straffar vissa typer av missbrukare men inte andra. Om någon är sexmissbrukare eller spelmissbrukare eller alkoholmissbrukare, då ger vi den personen vård och hjälp så att den kan komma tillbaka in i samhället. Men om någon är narkotikamissbrukare, då straffar vi den, vilket i min värld är dubbelbestraffning. För då har man redan ett missbruk och sen så får man ett straff på det. Mm. Men är det inte skillnad mellan att röka i gräs och spela vad spelmissbrukare? Jo, det är skillnad. Det är olika typer av missbruk. Du skrev också att du är ett fan av cannabis. Hur mycket röker du? Det beror på hur mycket du bjuder på. Hur mycket röker du? Ja, alltså, har du med dig eller? Nej. Varför står du och suktas för när jag... Jag står bara och frästar dig. Nej, men på riktigt, hur mycket röker du? Köper du själv? Tar Nej. Du när det bjuds? Ja, det gör jag. Ja, okay. Jag är väl uppfostrad på det sättet. Bör Sverige legalisera cannabis? Det tycker jag. Mm. Håller du med om det, Sara Skyttedal? Nej, det gör jag inte alls. Jag är helt övertygad och det låter inga som helst tveksamheter om att cannabis är en farlig drog. Även om den är farlig på andra sätt än andra droger som till exempel alkohol så får den bestående effekter på de som använder den. Och framförallt så ser vi ju här att användningen ökar bland unga och det är där som effekten är som allra värst. Mm. Där man får en försämring på hjärnans funktioner till exempel när det gäller minnet, annan kognitiv nivå, förmåga, sänkning av IQ. Och det här är bestående. Mm. Och när vi ser då att vi har andra samhällsutmaningar som problem i skolan, problem för unga att komma in på arbetsmarknaden, då undrar jag vad man hjälps av att unga får då en försämrad hjärnfunktion. Mm. Vad säger du? Förlåt, jag blev så upprörd över att hon sa att jag har en försämrad hjärnfunktion, så jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig till. Men vad säger du? Är det här, om man beaktar alla de här negativa verkningarna, är det fortfarande en bra idé att man ska legalisera? Som det är nu så har vi redan en stor illegal marknad. Den narkotikapolitik vi har fört i 40 år har totalt misslyckats. Ökningen, alltså det, användningen av marijuana ökar. Och att Sara står och säger saker som helt enkelt inte är sanna utan kan avslöjas med en enkel googling, det hjälper faktiskt inte. Mm. Unga kommer få tag på de här drogerna ändå. Frågan är hur vi bemöter problemet. Vad menar du osant i det som Sara säger? Ja, för det första så är det så att bestående skador, det är så att om unga brukar, då kan det leda till bestående skador. Men det behöver inte leda till bestående skador. Sen när det gäller vuxna människor så är det så att slutar man så försvinner de här kortsiktiga skadorna ofta efter ett litet tag bara. Mm. Alltså, sorry, det låter inte så farligt. Alltså, så här är det. Sverige har haft en restriktiv narkotikapolitik som har gjort att vi internationellt sett har haft ganska låg användning av cannabis. Nu ser vi att det här ändras bland just unga. Mm. Och anledningen är ju den här typen av attitydförändring som kommer från den mytbildning som du med sprider här. Jag tror att många unga tror att det inte är farligt överhuvudtaget. Man jämför det med cigaretter och andra droger. En person kontaktade mig och tyckte att det skulle klassas som hälsokost. Jag vet knappt om jag ska skratta åt det eller bli djupt oroad över de här myterna som sprids. Faktum är att det klassas som medicin i vissa länder i världen idag. Vi går till USA. Det är ju inte bara unga som har den här synen. I en intervju i The New Yorker så sa Barack Obama, USAs president, att gräs inte är farligare än alkohol. Överdriver inte vi farorna med cannabis? Jag tänker inte stå här och så att säga påstå att cannabis är lika farligt som heroin eller kokain. Det är klart att droger har olika verkningseffekter. Det är en farlig drog. Jag kan i och för sig tycka att argumentet att vi tillåter andra droger som är farliga, som till exempel alkohol, är ett ganska barnsligt argument. Mm. Visst, alkohol är farligt. Tobak är också farligt. Men varför ska vi då dra slutsatsen att vi ska legalisera ytterligare en drog? I min värld så är jag hellre inkonsekvent än att förespråka en sån här skadlig politik. Det är lätt att sjunga med änglarna, eller hur, Sara? What?
Nej, det är bara ett norskt ordspråk som innebär att det är lätt att ställa sig på vad som låter som, men vad du söker, det är enkla svar på svåra frågor. Människor har alltid missbrukat olika substanser i alla tider, i alla kulturer, överallt. Du kommer inte kunna ta bort den här egenskapen ur människan utan riktigt, riktigt tunga droger. Så nu har vi det här problemet, då är frågan hur vi ska hantera det. Det är inte min mytbildning som gör att cannabisanvändningen ökar, utan det är en globalisering och folk upptäcker att det faktiskt är ett sätt att koppla av på. Men Aron, det finns ju en massa andra droger, vissa mer beroendeframkallande än andra. Ska vi legalisera heroin också, bara för att det finns folk som använder det? Vart skulle du dra gränsen? Alltså, jag tycker inte att man ska straffa folk som hamnar i ett heroinmissbruk, utan jag tycker att de människorna ska erbjudas behandling. Det är alltså inte, som jag ser, ett polisiärt ärende eller ett ärende för rättsväsendet, utan det är ett ärende för sjukvården. Vi kommer inte bli av med vår narkotikapolitik. Vi kommer alltid behöva ha en narkotikapolitik eller en alkoholpolitik eller en spelpolitik. Men frågan är hur vi bemöter det. Inte liksom... ja, alltså hur Sverige hade sett ut utan den restriktiva narkotikapolitiken, det blir inte annat än spekulationer. Man kan ju ändå säga att cannabisbruket ökar enligt liksom alla som jobbar med de här frågorna. Gör den här tuffa drogpolitiken, knarkpolitiken verkligen någon nytta? Jag är helt övertygad om att det har hämmat effekten. Men det här med att, så att säga, man ska behandla det här bara som en sjukdom eller liksom se det bara som vård. Det finns ju ändå bara en väg att hamna i ett missbruk. Mm. Och det är genom bruket. Där måste man ju också behandla just det. Vi ser ju också att jag ser inte hur straff är en behandling. Straff är väl aldrig en behandling. En person med bencancer kommer väl inte in på ett sjukhus och så säger, du ska få kemoterapi, men först så ska du sitta i fängelse ett tag. Eller betala böter. Så gör man ju inte med sjuka människor. 5 av 6 alkoholmissbrukare söker inte vård. Det är trots att alkohol är en laglig drog. Jag tycker inte att vi ska behandla en missbrukarvård som inte fungerar med legalisering. Vi ska inte behandla en prevention som inte fungerar med legalisering. Det är helt fel lösningar på ett problem som jag tror att vi båda ser. Ja, absolut. Vi ser båda det här problemet. Men narkotikapolitiken som vi har haft nu, den är ju ett misslyckande. Det ser vi ju. Det funkar ju inte längre. Men alltså, man får ju inte hela forskningsläget... Men det är bara... som att du bara håller fast vid det här. Absolut inte. Vi får inte hela forskningsläget av att läsa på cannabis.se. Jag ska vara ärlig med att säga att det är oklart när det gäller, så att säga, vad en avkriminalisering av tyngre droger innebär. Vissa hävdar att det innebär ett lägre dödstal. Men nu pratar vi inte om att avkriminalisera tyngre droger. Alla undersökningar visar att det tyder på lägre dödstal. Sverige har ett oproportionerligt högt antal döda tunga missbrukare, och det vet du. Det jag skulle komma till är att det finns också annan forskning som har lett fram till att FN, EU, alla politiska partier i Sverige är eniga om att den restriktiva alkoholpolitiken fungerar, även om vi har andra utmaningar. Och jag tror att vi är helt övertygade om att det som är problemet är den förändrade attityderna och mytbildningen i den frågan som du går med och sprider. Aron, jag måste fråga dig. Säg att vi skulle legalisera cannabis och det fanns att köpa på typ systemet bland öl och vin. Alltså, tror du inte att fler skulle börja röka då? Jo, det är mycket möjligt att fler skulle börja röka. Men är det skulle vi fler bli missbrukare? Det vet jag inte. Skulle vi få in skattepengar för det här som vi kan använda för att behandla de som trillar dit? Ja, det skulle vi. Så det är någonting som du skulle... Du tänker att ja, men vi får chansa lite. Vad jag säger, det är det här. Jag tror inte på en nollvision. Jag tror inte vi kommer få bort det här ur samhället. Jag tror att det är en utopi. Utan då måste vi istället titta på hur det ser ut. Och så måste vi ta tag i saker som de faktiskt är. Alltså, i min värld så är det helt orimligt att tro på den här tesen att om vi legaliserar cannabis så kommer alla missbrukare börja söka vård och alla unga kommer att minska sitt bruk. Jag är helt övertygad om att unga inte kommer att bli mindre sugna på att röka på bara för att det blir lagligt för vuxna. Nej, det är mycket möjligt. Men den politik ni har fört har tydligen inte avskräckt de ungdomar som faktiskt prövar och att allt fler ungdomar prövar. Så det du har fungerar inte. Och när det du har inte fungerar, då är det dags att börja titta på nya lösningar. Eller så gör man det man redan gör lite bättre, vilket vi faktiskt är ute efter just nu. Sara, vi ska börja runda av här. Jag vill bara fråga dig, går det att förändra ungas allt mer positiva syn på cannabis? Och nu får du inte svara ett politikersvar om att upplysningskampanjer i skolan, för det vet vi, det har ju inte funkat. Vi var med om det. Alltså, hur ska du förändra då de ungas positiva syn på det här? Som sagt, den politik vi har fört, där vi har varit tydliga gentemot de här attityderna, har fungerat om än ganska dåligt. Det har inte räckt hela vägen. Och nu satsar vi då på det preventiva arbetet från regeringens sida. Och jag är väldigt glad över att det intensifieras, för uppenbart behövs det. Jag tror att det går att förändra, för att svara då
men att det kommer ta sjukt lång tid. Men där måste vi alla vara med i kampen att bryta de här myterna som finns om cannabis. Det är en farlig drog. Du har inte mer Aron Flam, det är helt klart. Nej, speciellt inte som Sara också sprider myter om cannabis. Aron Flam, tack så mycket för att du kom hit. Sara Skyttedal, tack så mycket för att du kom hit också. Nu så ska jag lämna över till en person som också blev vresig över att vintern gjorde ett återtåg. Vresiga Virtanen. Men ta våren till exempel. Det mänskliga självbedrägeriet i dess prydno. Åh, vad härligt. Ljuset är åter. Det doftar sommar. Sommaren är snart här. Nej, det är svinkallt. Känner du inte det? Och ljuset visar fimpar, grus och smuts. Doft, det är ingen doft. Det är allergi. Och sommaren, den kommer först i juni. Om ens det. Vi behöver ljuga. Vi behöver tro. Vi behöver tro att Let's Dance är godkänd underhållning även för den som gått ut grundskolan. Vi behöver tro på kungen, Carola och Ikea. Vi behöver ta ut glädje i förskott. Och visst, en dag, om flera månader, då kommer den här vämjeliga våren ha övergått till sommar. Men då vet du hur det är. Efter sol kommer regn. Jag, Fredrik Virtanen, det är inte du. Ah, han är vresig Virtanen, men han är vår vresiga Virtanen och vi älskar honom. Nielo hade en stor hit med låten Legenden. Nu är han här för att köra sin nya låt Arlanda för oss. Vi är tillbaka igen om en vecka. Se oss gärna då. Hej så länge.